Och det är där problemet är som störst. På riktigt, varför ska det vara så svårt? Det är någonting vi behöver lära oss att ge oss själva. Hur vet du att din konst duger och är tillräckligt bra? Det kommer vi prata om i det här klippet. Jag heter Fanny, kanalen heter Artfulness. Och kom ihåg att gilla och prenumerera för att få alla kommande videos som släpps. Så problemet när vi målar är oftast att vi förr eller senare, för låt oss vara ärliga, kommer till stunden då vi börjar tvivla på om det vi målar, om det vi skapar faktiskt är tillräckligt bra och om det duger. Och då kanske det handlar om att det duger inte bara i våra ögon men också i andras ögon. Känslan av att sakna en röd tråd i det vi målar, att det finns en stil som representerar dig. Alla de här grejerna kommer förr eller senare att göra sig påminda i form av ganska jobbiga känslor. I form av tvivel, oftast då som också kommer som med ett brev på posten, ökad prestation, frustration och jämförelse. Och det här skulle jag säga är saker som direkt dödar kreativ skaparlust. Och i min värld vill jag också tro att det är den där skaparlusten som vi faktiskt initialt har gått in i måleriet för att få känna. Och vad betyder det att konst ska vara tillräckligt bra, att den ska duga? För vem är det här viktigt? Jag tror att det här är någonting som vi alla kämpar med i omgångar, inte bara en gång. Jag har själv mött på den här känslan gång på gång på gång. Och det handlar så himla mycket om att gå tillbaka till sitt varför. Varför målar du? Vad är anledningen till att du började ta upp måleriet igen efter många år? Till att du har målat i hela ditt liv? Eller till att du faktiskt nu är helt nybörjare, har köpt hem dina färger och är sugen på att komma igång? Om du är nybörjare och precis ska komma igång med måleriet så är det väldigt vanligt, skulle jag våga påstå, att man har en tydlig bild av hur man ska göra. Man söker regler, tutorials, tekniker för att liksom komplettera en kunskap teoretiskt utan att applicera den i praktiken. Och det här är också någonting som, alltså det blockerar så himla mycket. Så att under alla år som jag har haft workshops med personer som har kommit hit till ateljén eller målat online med mig, så är mitt största tips att glöm allting som du tror att du vet. För att ju mer vi kan glömma bort de där sakerna, de där reglerna, de där strukturerna, de här tajta ramarna som vi tror att vi behöver hålla oss innanför när vi skapar, desto friare och desto roligare och desto enklare kommer ditt måleri att bli. Så de här ramarna, reglerna, teknikerna, strukturerna skulle jag säga snarare begränsar oss istället för att ge oss en frihet, då den mer laddar upp för en rädsla av att göra fel, göra fult, inte kunna ändra sig och inte kunna justera. Det dödar den kreativa lusten, och mitt tips och det som jag lär ut och så som jag personligen målar, det är att kliva bort ifrån de här gränserna, ifrån de här ramarna och kanske snarare gå in i ett outforskat, lite obekvämt färgland där vi testar oss fram för att se vad som fungerar. Så att många gånger så tror vi att vi behöver ha en struktur, en idé och olika steg på hur vi ska nå slutresultatet av en färdigställd målning. Och det är där problemet är som störst. Det är liksom det som begränsas som absolut mest. Så att istället för att gå in och tänka att jag ska måla ett landskap eller det här måste jag kunna behärska, det är bara en sommaräng med en blomma eller det är bara en strand med ett hav, för det här har jag sett naturkonstnärer måla. Och det ser superlätt ut när de målar. Har man tittat på YouTube-tutorials så ser det lekande lätt ut. Men man ska också komma ihåg att de här personerna som lägger ut de här videoinspelningarna på processen av deras tavlor antagligen har bemästrat just den tekniken, just de färgerna, just det motivet under väldigt, väldigt många år. Så vad jag brukar märka är att man kommer med en ganska så här hård approach in i måleriet i form av att jag förväntar mig att jag ska kunna måla fastän jag kanske inte har gjort det sedan jag var liten eller rent av aldrig har gjort det. Ändå är det någonting som vi lägger ribban otroligt högt och det laddar upp för prestation, jämförelse och framförallt besvikelse och tvivel snarare än det här härliga som jag åtminstone tänker är anledningen till att vi från första början vill lyfta upp en pensel med färg.
Så är vi nybörjare och ska starta igång måleriet eller liksom inte ska ta upp det efter många år, så var snäll mot dig själv. Alltså sätt inte ribban jättehögt. Du hade inte gått ut och sprungit ett maraton eller kört Vasaloppet utan att ha tränat innan. Och med det sagt menar inte jag träna i form av att teoretiskt kunna alla regler och ramar för att det ska bli perfekt. Utan snarare så här, ha kul med färg. På riktigt, varför ska det vara så svårt att bara tillåta sig själv att släppa på kontrollen, på vad det ska bli och bara njuta lite av den här processen, av de här penseldragen och framförallt av den här färgglädjen som vi också kan uppleva om vi bara väljer att lägga det som vår intention när vi sätter igång. Och jag tror att problemet är att många gånger när vi var små så söker vi hela tiden en bekräftelse av en auktoritär person, en vuxen person i många fall. Och framförallt också när vi skapar någonting, när vi gör någonting, när vi hittar på någonting. Om vi så att vi satt och ritade eller gjorde pärlhalsband eller vad man nu gjorde när man var liten. Så minns åtminstone jag att man höll upp sin tavla eller sin teckning och sa, kolla på den här. Och så sökte man liksom det här, åh vad fin, vad duktig du är. Problemet är att vi får inte riktigt det idag. Det är någonting vi behöver lära oss att ge oss själva. Och att kanske inte heller eftersträva ordet fint, bra, duktigt, perfekt. Utan istället gå tillbaka till, så här, tänk om vi kunde ställa oss frågan och även ställa frågor till barn idag. Vad kul, vad härligt det ser ut. Har du haft roligt när du har gjort det här? Berätta mera. Alltså den approachen till skapande, till måleri, till kreativitet, den är fri och den är otroligt uppmuntrande och upplyftande. Och den skapar också ett momentum av att vi blir bekräftade på ett upplyftande sätt utan en tydlig ram kring definitionen av just bra. Vilket också då tydliggör väldigt mycket av vad dåligt skulle betyda. Så att så här, ge dig själv den biten. Fråga dig frågan så här, har du haft roligt? Eller är din intention att ha kul med färg? Så det också kommer liksom tillbaka till att hitta sitt varför. Varför målar du? Varför vill du skapa? Varför vill du vara kreativ? Och det kanske är så att du vill måla för att du vill måla perfekta tavlor och sälja dem på ett galleri. So be it, det är helt okej. Men då vet du ditt varför. Men jag tror också att de flesta av oss har en annan approach, eller många av oss åtminstone, till att så här, man saknar någonting kreativt i livet för att man mår bra av det. Man saknar färg, måleri, penslar, att kladda, att ha kul. Just för att så här, vi vill ha roligt och vi vill må bra. Och att då dels initialt i sin målarprocess men också under tiden ställa sig frågan gång på gång. Vad kan jag göra för att det här ska fortsätta kännas roligt? För det är den viktigaste delen, framförallt i min egen process här, att ha kul när jag gör någonting, att känna att det känns lustfyllt och att jag fortsätter vara inspirerad i vartenda penseldrag jag tar. Det säger inte att vi inte kommer komma till ett fulager där vi känner så här, gud, jag vet inte vad jag ska göra, jag vet inte hur jag ska fortsätta, och vi kommer liksom i en utmanande del av den här skapande processen heller. Men det är en naturlig del, men att hela tiden initialt så här, varför gör jag det här? Är det för att det är roligt? Försök att fokusera på glädjen, närvaron i processen. Snarare än att det ska bli färdigt, perfekt, fint. Att det ska hänga på en vägg. Det där kommer. Min erfarenhet är att det kommer automatiskt. När vi har grundintentionen på rätt plats. Så sätter du ditt varför tydligt. Och agerar och målar därefter. Då kommer resultatet att bli härligt, fint, kul, you name it, automatiskt utan att du behöver kämpa just för det. Mitt varför till varför jag målar är väldigt tydligt. Det är för mig frihet. Jag har fritt spelrum att uttrycka mig, att ha kul, att röra mig med färg och faktiskt skapa precis vad jag vill. Det är väldigt tydligt idag, det har däremot inte alltid varit så. Utan självklart har jag gått igenom processer av tvivel, gång på gång på gång. Inte en gång, utan många gånger. Och det här tvivlet kommer oftast i så här, är det jag gör tillräckligt bra? Tycker andra om det? Är det lika bra som det här, det här, det här? Eller är det tillräckligt bra för att någon skulle vilja ha det på väggen hemma hos sig? Alltså frågorna har varit många under åren. Och tvivlen har kommit gång på gång på gång.
Men det har också varit någonting som jag släppt taget om och kommit igenom. För jag har hela tiden kunnat gå tillbaka till mitt varför. Och mitt varför är att få må bra, att måla och känna frihet och kreativ lust. Så när den biten är på plats, mitt varför, så blir det andra väldigt, väldigt sekundärt. Och det förenklar också att komma tillbaka till känslan av den här inre tilliten, tryggheten och tillräckligheten när det kommer till att måla. Och det här är ju någonting som jag idag är otroligt tacksam över att få jobba heltid med. Så det här är det jag gör dagar in och dagar ut. Såklart då, inte bara att måla tavlor utan kreativitet i form av att bygga upp ett företag. Att lära ut det här sättet att måla på men också att vara väldigt mycket i min egen kreativa process. Jag tror också att det är väldigt viktigt att komma ihåg att ge sig tillåtelse att öva och experimentera. Och jag vet att det här är inte alltid någonting som syns supertydligt i den konsten jag gör idag. Men det ligger alltså otroligt många år, väldigt, väldigt många skisser, minimålningar på servetter ifrån kaféer, fyllda måladagböcker, fullager, massvis av färdigmålade målningar, vissa som jag älskar, vissa som jag inte älskar lika mycket. Och det här är ju någonting som jag har gjort under så många år. Jag har ju målat sedan jag var 2 år gammal. Jag har till och med kvar målningar eller ritningar sedan dess. Men det här betyder inte att allting har varit snyggt, fint, perfekt. Och det betyder absolut inte att det jag gjorde för 10 år sedan, som jag tyckte var fantastiskt underbart där och då, är samma sak som jag idag gör och känner att jag värderar, om man säger så, på samma sätt eller tittar på samma sätt. Så att så här, ett kreativt uttryck, ens måleristil, den utvecklas också med åren, och det här tror jag är jätteviktigt att komma ihåg. Att inte låsa in sig i en ram av att nu är det här jag gör, det här är min stil, det är så här jag målar och det är så här jag måste fortsätta måla hela tiden. För samma sak där, då skapar vi en tajt ram, vi skapar regler, vi skapar motstånd och vi skapar absolut väldigt tydliga definitioner av vad som är rätt och vad som är fel. Så att när vi är igång i processen, så här, låt dig få experimentera, låt dig få prova på olika saker. Och det här gör jag, och det vill jag verkligen poängtera, än idag så testar jag så mycket nya material. Jag testar färger som jag inte känner att jag kanske helt behärskar eller är liksom bekväm med. Jag provar otroligt många olika typer av motiv, jag skissar jättemycket, jag målar mina måladagböcker. Det betyder inte att det blir snyggt, fint, perfekt, att jag är jättenöjd med det, men det är en del av resan. Och samma sak är att det är det här som ligger i grunden till de målningarna som jag genuin känner att jag verkligen älskar och som jag tycker är good enough, att de mer än väl duger och är mer än tillräckligt bra. Och det är det här jag också vill liksom påminna dig om, att ge dig själv utrymme att öva, att prova på, att experimentera, att göra sånt som känns obekvämt och som du kanske inte älskar resultatet av, för att också då gå över till andra sidan och testa någonting du känner dig bekväm med och kanske älskar resultatet av. Så finns det en regel som du ska ta med dig, så är det ditt varför. Det vill säga, måla efter ditt varför. Sätt intentionen, kom ihåg ditt varför när du börjar måla, medan du målar och när du är klar med dina målningar. För då spelar resultatet mindre roll. Du kommer bli så befriad ifrån bekräftelsen som du kanske söker utifrån och istället känna att du har den i dig. För ditt varför till att du målade var för att kanske må bra, ha roligt och ha en stund med färg och form. Och också så här, kom ihåg att lek. Jag säger såklart att jag målar, men det finns också en väldigt stor del av mig som hela tiden liksom går tillbaka till känslan av att jag leker lite med färg. Alltså gå tillbaka till den lekfulla delen i det, till ditt inre barn. Alltså plocka fram det där som inte bryr sig så himla mycket. Kladda på mig färg på ett sätt som känns kul i kroppen och som visuellt är intressant och uppmuntrande. Ett väldigt tydligt exempel på lek är min målardagbok. Här i kladdar jag har kul med färg, jag struntar i vad det blir och jag experimenterar med nya saker, nya färger, gamla färger, vana färger. Allt möjligt ryms i de här böckerna. Och det är så tydligt bevis på att det är från leken som så småningom resultatet av en färdig tavla faktiskt kommer.
Kom ihåg också att färdiga tavlor som du ser, vare sig de är ifrån mig eller från andra konstnärer, oftast inte visar processen av alla övningsskisser och lager som finns innan. Och det här med att öva är någonting som är jätteviktigt. Ge dig själv utrymmet för det. Och när jag säger öva så menar inte jag öva inför perfektion, utan snarare öva på att ha roligt. Öva på att vara spontan, lekfull och experimenterande. För det är det som kommer visa sig i dina målningar så småningom. Och när du stöter på den här lite välbekanta tanken igen om tvivel som frågade sig, är det tillräckligt bra? Är det du gör, är det du målar good enough? Gå tillbaka till att fråga dig själv, för vem ska det här vara tillräckligt bra? För vem ska det här duga? Är det för dig? Är det det visuella? Är det det färdiga resultatet? Eller kan du ge dig själv friheten att återigen gå tillbaka till ditt varför, till varför du målar, och att låta det få vara den absolut viktigaste grundstenen i ditt skapande? Hoppas du känner dig inspirerad, motiverad och att du kommer ihåg att du är good enough, din konst är tillräckligt bra och den duger precis som den är. Gilla gärna, kommentera det här klippet om det är någonting du tar med dig från det, och så ses vi vidare i kommande klipp.